Välkommen till mannen som kanske skapade hela dagen. En gång i tiden då Thomas Nilsson tog fram Legolas. Välkommen Thomas. Tack så mycket. Hur mår du? Ja, det beror på vem du frågar. Frågar du mina läkare så mår jag inte speciellt bra, men frågar du mig så mår jag som en prins. Alldeles utmärkt. Idag hedrar vi Legolas minne. Om du skulle bara leka med de orden, minne och Legolas, vad är det du tänker på då? Ja, det är så mycket som man kan tänka tillbaka på. För det hände ju väldigt mycket kring hästen, på, både utanför banan och på banan. Så att, men jag tror att det minnet som har satt fast bäst i mitt minne, det är faktiskt när jag själv blev avtackad som tränare här på Åby. Och utan min vetskap så hade man tagit hit Legolas och jag stod med ryggen mot innerplan och vänd mot publiken och blev intervjuad. Och så plötsligt så blev ombedd att vända mig om och då stod gamle Legolas där, gammal pensionerad häst. Men det var ett kärt återseende. Vad var det som gjorde Legolas så unik? Att han trots att han inte kunde träna som en vanlig häst ändå lyckades ta sig till världseliten helt enkelt. Helt unikt. Det kommer nog aldrig att hända igen med någon häst. Det finns inte. Det går alltså inte, men det gällde inte i hans fall, för han kunde göra det mest omöjliga saker. När förstod du då att den här hästen, att Legolas, att det var en stjärna? När jag åkte till USA med honom för att starta i VM-loppet, då hade han vunnit 19 raka segrar. Men då förstod jag ju att han var en stjärna, för han hade aldrig, när han åkte dit till USA, han hade aldrig mött den svenska eliten. Han hade inte kommit så långt upp i klasserna, utan han hade ju kommit till silverdivisionen. Så att, och det hade han gjort bra. Han hade vunnit alla lopp han hade startat i. Men med tanke på så att säga, historien bakom hästen så tyckte jag det var lika osannolikt att han vann varje gång han gjorde det. Medan de som tittade på honom från sidan, de var ju övertygade om att det är klart han vinner igen. Eftersom han alltid vann. Men för mig var det helt fantastiskt varje gång han lyckades överträffa sig själv. Gång efter gång efter gång. Ja. Och jag trodde inte på två raka ens. Du trodde inte på två raka? Nej, nej. Har du någonsin haft så fel i ditt liv? Nej, det har jag nog inte haft faktiskt. Nej, han överraskade. Och jag säger att för oss som jobbade med hästen och var väldigt nära honom och som kunde så att säga storyn inifrån, vi var nog de som var mest förvånade. Att han var ju helt unik. Alltså det var ju en relativt liten, oansenlig häst. Det var ju inte, han var inte, såg inte ut som en stjärna heller. Utan han som sagt ganska oansenlig och som sagt, men överträffade sig själv och alla mina förväntningar varje gång. Förstod du där och då hur stor han var i media? Och i... Vi ska presentera defileringen till lopp 8 V75-4 SDL klass 2 försök 6 i meeting 8. Här startar inte nummer 2 Ekupos Ala. Starten går om drygt 5 minuter. 56 seger så började ATG, spelbolaget alltså, att satsa på honom och med stora reklamkampanjer. Och Remy Nilsson som då var marknadschef på ATG, vi hade en väldigt tajt kontakt. Och, så att den marknadsföringen som jag då deltog i, kan man säga, på dels för att jag hade hästen men även så att säga var med och i någon mån designade den, så det var jag medveten om väldigt tidigt. Men som sagt, för mig var det ju en bubbla som skulle spricka ganska omgående, så att min personliga förvåning och vår förvåning som jobbade med hästen delades ju inte av någon, framförallt inte av Remy Nilsson, för han var ju övertygad om att han skulle, att det var en stjärna, och han hade ju rätt. Så Remy trodde på konceptet men inte ni i stallet fullt ut? Helt jo, alltså, konceptet var inget fel på, men det krävdes ju att hästen skulle leva upp till det här. Och
som sagt, han gjorde ju det, och det jag betraktade fortfarande som fullständigt osannolikt att han gjorde det. Alltså, jag vet ju, när jag försökte berätta för folk och journalister och andra som ville lyssna på mig och försökte berätta hur det egentligen låg till, att han inte kunde träna, att han inte var frisk och att han var snorig och så vidare. Ja, sa de, du bara pratar ditt skit. Så att jag blev inte trodd. Så att i folks ögon så var han stjärna, och de hade ju rätt. De hade ju rätt och jag hade fel. Hur kändes det den dagen då ni tog beslutet att avsluta hans karriär? Du pratade lite om den här bubblan, och du förstod att en sån här häst kommer jag väl aldrig få igen. Och du var ju fortfarande travtränare. Absolut. Och hästen, alltså det var ju så här att hästen var helt unik i sitt sätt att uppträda på banan som tävlingsindivid. Men hans andra eller tredje säsong, när han fick en väldigt allvarlig skada i ett lopp. Det var på Solvalla, och plötsligt så fick han, som säger, jätteont i ett bakben. Och det hade han aldrig upplevt för, alltså att, för att när han väl startade så var han uppvärmd. Starta om med 3 minuter. Men pang, sa det, och det gjorde jätteont, och då blev han rädd. Och efter det, nu fick han ju lång konvalescens och kom tillbaka med lika hög kapacitet. Men det där att ta i till allra sista blodsdroppen, det tordes han aldrig göra längre. Men som sagt, han sprang ju med de allra bästa hur lätt som helst ändå. Men det där med att kämpa och sticka nosen först fick han svårare med efter den skadan. Vad hade du för relation till honom efter karriären? Det var ju så här att min fru Lotta hade ju hand om honom som tävlingshäst. Hon var hennes skötare, och när han gick i pension så fortsatte hon att ta hand om hästen. Så hon hade hand om hästen i många, många år efteråt. Han gick i en hage nere i Slättåkra ihop med lite andra hästar. Hon var där och besökte honom och red honom och höll på med honom varje dag tills han blev 26 år gammal. Så att Lotta hade en väldigt nära relation med honom ända tills han drog sin sista suck. Men jag hade inte tid, och jag kanske inte heller är den personen som gör så heller. Men hon hade väldigt nära kontakt med honom hela hans liv ut. Mina damer och herrar, ge honom en varm applåd. Mannen som satte Legolas på kartan, Thomas Nilsson. Tack, tack.